våga diskutera och planera vad du vill med ditt företag innan du blir 65. Våga också fråga medarbetare, kunder eller andra runt omkring om de skulle vilja driva ditt företag vidare. Tänk på att ett företag har ett högre värde när det är i full drift, inte när du har börjat att avveckla.